om man ska vara galen Sherlock Holmes-samlare, då får man vara beredd på det allra mesta. Till exempel att hitta en sån här sak som Sherlock skär lock. En väldigt rolig liten ordvits. Det här är alltså en liten konservöppnare. Man kan se här att man ska ta en konserv och så vrida upp det. Den ser alltså ut så här. Den är patentsökt, står det. Och här har vi då den lilla Sherlock skär lock. Ja. Här finns även en bruksanvisning hur man gör. Läge 1, läge 2 och läge 3. Ja. Kvarlämnar ingen råkant, alltså inga olyckor. Toppen. Skölj i hett vatten. Ja, Sherlock, patentsökt, skär lock. Sådana saker har jag i mina samlingar.